Börsen är stark och IPO-klimatet blir allt mer gynnsamt, så vi kikar lite närmare på onoterat och några kul case. Så välkommen till dagens Börslunch. Det är fredag den 5 juni, nationaldagen står för dörren. Ingen riktig superglädje på marknaden, men här i studion är det. Vi har med oss Henrik Karlman från TIN Fonder, liksom en ny gäst i form av Lars Jörnov. Tidigare EQT Ventures Fantom, men nu privatinvesterare och styrelsefantom. Är det en bra presentation? Tack, låter bra. SpaceX kom med prospekt igår. Ni har suttit uppe hela natten och läst. Tankar? Jag ser det som ett gigantiskt VC-case. Och vad innebär ett VC-case? Det innebär nog att värderingen inte är på fundamenta. Och att om man ska gå med den så måste man ju tro rejält på både grundaren och att marknaden finns där i framtiden. Så mycket osäkerhet, mycket uppsida. Leap of faith, vet ingenting men vi kör. Det är VC. Ja, lite. Fast en gigantisk värdering då. Lite senare i stadiet. Ja. Nej, men jag håller med. De har ju 3 områden. 2 av dem är extremt olönsamma. 1 tjänar lite pengar. Så att redan där har vi ju det VC-caset. Och Starlink tjänar pengar. Asteroid Mining är extremt olönsamt. Eller vilka är de olönsamma? Jag såg många. Vi kan göra det enkelt då. Starlink tjänar pengar. Raketerna är olönsamma. Och AI-beräkningar uppe i rymden är också extremt olönsamma. Och framförallt då den här datakraften som ska komma upp i rymden är ju intressant eftersom, apropå vad VC, så eftersom det ska på börsen då, så finns det antal analytiker som räknar på det här och uppskattar ju att det ska 100-faldigas eller 100 gångers större tillväxt på det på 10 år. Och det måste jag erkänna, under mina 20 år i aktiemarknaden har jag aldrig sett en analys som tar ut svängarna så mycket. Så att blir det bra kommer det bli fantastiskt, annars blir det ingenting. I VC är det normalt med 100x i framtiden. Så att det menar jag att det är gigantiskt. Precis, så att det är ett VC-case. Och det har ett tydligt Silicon Valley-ska i språket också. Det har ett klimat som är väldigt starkt och som liksom bäddar för den här typen av diskussioner och noteringar. Men hur är känslan för er när vi befinner oss på de här nivåerna och tittar på att vi befinner oss i kanske en annalkande energikris, vi har en konflikt och liksom, vad är er syn på börsen generellt sett där vi står idag? Lars, börjar du. Okej, min syn på börsen är väl att det är ganska stökigt och det är väldigt, väldigt eventdrivet just nu. Och väldigt, väldigt mycket handlar om AI. Och vi ser ju det hur aktier på börsen handlas mellan hopp och förtvivlan om det ska vara hårdvara eller om det ska vara mjukvara. Och det styr i stort sett hela sentimentet i hela övriga börsen. Det faller igenom i allt faktiskt. Affärsmodeller ifrågasätts. Och det kan vara vanliga konsultföretag som ifrågasätter affärsmodellen om de ska kunna fakturera ut sina timmar. Det kan vara om industriföretag får leverera någonting. Så att allting styrs väldigt mycket av det här narrativet. Men ändå också här, tecknet på att man kan göra alla de här IPO-erna och att det finns så mycket kapital som skjuter in, det är ju ganska positivt. Du kan ju inte sätta en såna här stora IPO-er i negativa börsklimat. Det går ju inte. Nej, men det är spännande med 3 stycken jätte-IPOs. Anthropic kommer snart också och sen antagligen OpenAI. Så det blir väl 3 av världens 10 största bolag i princip på börsen på ett samma år. Så det är jättespännande. Ja, det känns viktigt att det här klimatet nu håller sig så att man kan få ut de här grejerna. Ja. Mm. Kommer du teckna någon av dem? Eller skulle du hypotetiskt välja? Ja, vi får inte rekommendera inga aktier här. Men jag tycker det som kund tycker jag att Anthropic är väl det starkaste bolaget. De har ju kommit längst tycker jag i att bygga hela AI-processen både för företag och privatpersoner i dessa läget. Mm. Du var inne på en sak det här med att det liksom går lite mode i olika saker och mjukvara har varit en sån här del som har varit out of fashion ganska länge och sen har de här bolagen liksom börjat komma ikapp och man kanske tänker att AI inte fullständigt kommer att krascha det här, att man liksom, det finns ett värde och haft liksom en kundbas och sådär. Ja. Och vi fick ett bud på det här Formpipe. Vad är din syn eller vad är er syn på liksom mjukvara just nu? Har vi haft en överdriven nedgång i sektorn? Ja, är det korta svaret. Det är en kraftigt överdriven sektor i nedgången, eller nedgång i sektorn. Om du tittar på resultatutvecklingen för mjukvarubolagen så finns det ju ingenting som tyder på att de håller på att dö. De växer ju vinsterna ganska bra. Tillväxttakten har kommit ner jämfört med tidigare år, men det har ju också nu då värderingarna kommit ner. Jag tror att värderingsnivåerna på de här bolagen är någonstans nere på nivåer som vi såg runt finanskrisen senast. Mm. Det är den nivån vi är. Så att det blir utköp som Formpipe, helt rationellt. Ja. Vad säger du Lars? Jag har själv inga SAS-innehav på börsen. Nej. Du har garanterat en åsikt om mjukvara och liksom
och den här typen av hur AI kommer att påverka den här branschen? Ja, finns väl alltid risken att de lite äldre mjukvarubolagen kommer se ut som att de är del av förlorargänget fortsatt. Även om de kanske inte är det kortsiktigt eller liksom närmsta åren, så kommer de eventuellt se ut som det, och det kan ju påverka sentimentet och värderingar. Det är det vi har sett hittills. Så jag har svårt att se att det skulle ändras över natt för att någon lägger till AI på hemsidan. Apropå ändras över natt, igår handlades din gamla arbetsgivare EQT ner ganska kraftigt på att ett schweiziskt bolag stoppat en fond för uttag. Det här var till skillnad från tidigare inte en private credit-fond utan en private equity-fond, alltså en aktie riktad om en onoterad fond, dock en evergreen sådan. Kort reflektion från det. Jag har EQT-aktier själv, så det är bra att vara transparent med det. Men jag är absolut ingen talesperson för EQT, som jag inte jobbar längre. Men från mitt perspektiv så betyder ju inte att Trust Partner Group har kanske sämre presterande fonder där folk inte vill vara kvar. Det betyder inte det att EQT har samma problem. Och mig veterligen så har EQT, jag tror också stod i en pressrelease, att inte samma koncentration eller samma procent av AUM-et i sådana här fonder där man kan göra uttag. Utan EQTs affärsmodell är ju framförallt långsiktiga fonder som är illikvida och inte de här kortsiktiga utdragsfonderna. Ja. Det skulle vi kunna prata länge om. Spännande ämne tycker jag. Men vi har mycket kvar på agendan. Ja, vi har några grejer vi ska behöva gå igenom också som händer idag. Börsen är öppen idag och bland annat så har Episurf rasat med 35%. Och det här innebär, eller anledningen till det här är att man emitterar då miljarder nya aktier för tidigare rapporterade fastighetsköp. Och det här gör man på en teknisk kurs som ligger någonstans 5 öre, medan aktien handlades innan idag till 15 öre och backar nästan till 9 öre. Så det är en ganska kraftig nedgång. Sen har Sectra har kommit med rapport idag och där bolagets omsättning steg till 209 miljoner kronor från 199. Mest rörelsemarginalen sjönk något till 20,2%. Börsen verkar ta den här rapporten med ro kan man säga. Det händer inte så mycket att handlas kring nollan. Men du hade kikat någonstans på vd-ordet. Jag noterar att Torbjörn Kronander pratade om surfing och att AI var en jättevåg som kunde slå lite hur som helst. Men han valde filosofiskt att surfa på vågen istället för att paddla efter. Jag vet inte om ni vill reflektera över detta. Han är väldigt färgstark i sina uttalanden, så det kan man låta det vara. Amerikanska myndigheter, FDA, har beslutat att inte godkänna ansökan om marknadsgodkännande för Nilopki, och då vet ni förstås att det handlar om Xspray som slaktades på börsen till följd av detta. Jag tänkte vi pausa med nyheter där och gå vidare till stora filosofiska frågor. En sån som jag är rädd för att den ska liksom fylla upp hela programmet, men som jag vill ha en mening vardera från er. Vi antar att vi ligger efter i AI-racet i Europa visavis USA. Stämmer det? Vad borde vi göra åt saken? Ja, på pappret stämmer det. De största AI-bolagen är ju baserade i USA och drivs av amerikanska entreprenörer i dagsläget. Ja, men jag har Mistral-appen. Ja, men det kan man ha, absolut. Det är jättebra, för det är en bra poäng. För jag tycker att om vi nu ska liksom ta igen det gapet på sikt, så måste du börja med att europeer också bara använder europeiska tjänster. För jag tror många europeiska entreprenörer ibland kan vara frustrerade om att det är mycket prat om att nu kommer Europa, nu ska vi satsa på Europa. Men alla stora företag, regeringar, kommuner etc. använder ju ändå Microsoft och Google. Och så vidare. Men kommer det här vara ett försäljningsargument för europeiska mjukvarubolag att kunna säga att vi är faktiskt de facto europeiska, så välj oss? Köp närodlat. Ja, absolut tror jag. Ja, det tror jag definitivt. Och då tycker jag att vi ska tänka på lilla Lime Technology som faktiskt kom en nyhet här igår där de lanserar sin nya AI-tjänster som bygger bara på europeisk teknologi, och man gör ett stort nummer utav dessutom att man är pure European i sin AI-satsning. Ja. Sen tycker jag nästan så här att det som har varit framförallt Sveriges framgång om man tittar på de senaste 20-30 åren att skapa nya techbolag, så det är oftast legat i tillämpningar, användningar, och mycket av det som handlar om AI idag är ju faktiskt att vi bygger infrastruktur, chip, hårdvaror, datacenter och allting sånt där. Nästa lägg nu ska ju alla tillämpningarna som skapar all produktivitet, alla tjänster och sånt komma fram. Där brukar ju framförallt Norden excellera. En av grunderna till EQT Ventures kan jag tycka att mångt och mycket också, att man har den kulturen. Så då får vi hoppas att det är dags att dra igång det här. Vad har ni in den här bollen? Ja, men jag skulle ändå säga så här, du satt ju också när det var liksom AI föddes i princip. Och liksom, varför har vi inte fått fram mera tunga namn inom AI? Alltså, det känns som man ibland när man tittar på amerikanska börsen att man blir lite ledsen att vi har ju nästan ingenting. Det låter som att det är Lars Jörnofs fel. Nej, men alltså, jag tror inte, det beror på vad man jämför också. Man jämför med USA, att den amerikanska entreprenören har träffat dem och sett dem på det så här. De har ju alltid en ännu högre ambitionsnivå.
Och de tar ju alltid in ännu mer pengar och satsar ännu snabbare och så vidare. Så jag tror att det är en av... Det var det min fråga var. Så är det brist på liksom nätverk, riskkapital, risktagande? Vad är det som har gjort att vi ligger lite på efterkälken ändå? Det är nog en kombination av alltihopa. Alltså man kan säga att Silicon Valley som kultur ligger ju alltid 8-10 år före de bästa i Europa. Nu går det jättebra för Stockholm specifikt tycker jag. Det finns ju många nya AI-bolag här som har kommit upp senaste åren, Legora, Lovable etc. Men om man kollar på då den här foundational model-bolagen så är ju ändå de flesta borta, förutom Mistral då, som Gabriel var inne på, är ju de flesta baserade i USA. Men var det så att OpenAI och Anthropic de smög runt här och letade riskkapital, eller var det liksom de fick det de behövde i USA och behövde inte komma till Europa och liksom be om den typen av funding? Nej, de har nog inte behövt fundraisa i Europa, det tror jag inte. Nej. Vi har en bild som Carlman har gjort med en AI misstänker jag. Den handlar om agentanvändning. Tänkte vi kan gå in på... Det är inte jag som har gjort den, utan det är faktiskt Anthropic som har släppt den här bilden. Och de har tagit fram statistik på vilka typer av företag som har agenter som gör anrop. Det vill säga att du får en bild av vilken typ av verksamheter som faktiskt använder sig av agentisk AI idag. Och det intressanta med den här charten tycker jag är ju slående att AI togs ju fram utav techmänniskor som utvecklade programmering för sig själv, att göra programmering bättre. Och det är slående att se att 50% av alla agenters anrop kommer ifrån programmeringsutveckling idag. Och det är också slående, apropå Legora, att titta, vi har legal tech någonstans där nere på 0,9% juridik. Liksom, så att tillämpningen och användandet av AI idag är ju faktiskt fokuserat i techsektorn och alla andra springer och är förvirrade och försöker använda sig av det någonstans där ute. Och det tycker jag är intressant. Och när man lyssnar på företagen idag för att ta tempen lite grann på vad vi är någonstans just nu, kopplat till mjukvara också. När man frågar dem om vad de gör och säger alla, vi använder AI. Okej, vilka verktyg använder ni? Alla. Okej, vad gör ni för någonting? Vi vet inte, vi försöker få reda på det. Och så håller man på och försöker hitta fram idéer. Och så kommer det inte ut några konkreta tillämpningar just nu. Så där befinner vi oss i det. Så att det är väldigt spännande tider för att se vad det kommer ut. Möjligtvis det bolaget som har kommit en bit på vägen, det är faktiskt det här caset jag har med mig idag, BTS, som har gjort en ganska lång resa med detta strategikonsulten som gör... Ökenvandring om man vill vara elak. Det har varit en tuff tid sen. Det är definitivt ökenvandring. De har haft det jättejobbigt. Och de håller ju på med att hjälpa företag att få ut sina strategier till de anställda och så gör de simuleringsövningar, olika verktyg och sådant för detta. De började jobba strukturerat med AI för drygt ett år sedan och har med hjälp av AI lyckats sänka sina produktionskostnader av de här simuleringsövningarna med 85%. Produktionskostnaderna. Det är ju väldigt, väldigt fascinerande. Och Jessica som är vd där, hon beskriver just det här att de börjar med alla verktyg, försökte komma fram till någonting, kom aldrig fram till någonting konkret som skapar produktivitet, skapade ett hero team som tog fram tillämpningar, konkreta tillämpningar. När de hittade sina diamanter som de kallade för, förde ut i verksamheten, så fick du den här stora produktivitetsökningen. Så nu ser det ut som att den här ökenvandringen faktiskt börjar ta slut och man växte ju vinsten i USA som har varit den stora problemen med, var det 50% i kvartalet eller någonting sånt där. Och det där är nog en ganska bra exempel på vad jag tror kommer hända med många av företagen som idag sitter och försöker få någon slags produktivitet ur AI. Ja. Man behöver ta den vägen. Jag tänkte vi skulle egentligen prata ganska mycket om onoterat också, men om vi behåller oss i den här noterade världen, är det här saker som när du har tittat på, du sitter i styrelsen för både Paradox och du sitter i styrelsen för BIM och där du har gjort egna investeringar, är det här liksom saker som har fått dig att bli intresserad av de här sakerna på grund av kanske AI? Inte specifikt på grund av AI. Jag tycker om att investera i saker eller bolag som jag känner till väl. Produkter som jag använder. I Paradox fall så tycker jag om deras spel, jag spelar dem själv. Men jag tycker de har byggt upp en väldigt bra strategi att bygga sådana här franchises av spel som folk kan spela i 10, 20, 30 år. Så finns det en långsiktighet i bolaget som attraherar mig. Alltså inte specifikt AI-aspekten. Nej. Det är mycket möjligt att Paradox kan. Jag har precis tillträtt till Paradox så jag har inte, det har inte så mycket med AI-delen att göra. Det är mycket möjligt att de kommer att använda det framöver. Jag tänker att du känner ju till spelbranschen från väldigt många olika angreppsbitar. Liksom. Ja. Om du tar AI specifikt inom spelbranschen, vad har du sett där egentligen? Inte så mycket hittills. Nej. Jag tror att AI kan användas i spelbranschen framförallt för att skapa mer content med samma resurser i princip. Jag tror inte att
Jag kommer att låta som en konservativ gubbe här, men jag tror inte att AI kommer att göra, på kort sikt i alla fall, roligare spel än vad nuvarande spelutvecklare gör. Så om man tar ett Paradox så jag är ganska bekväm med att det finns rejäla vallgravar i hantverket att göra spel som gör att spelbolag i allmänhet inte kommer att konkurrensutsättas av bolag med en person och ett AI-verktyg. Vill du höra dina tankar här både på AI-resonemanget och på Paradox som ju din arbetsgivare varit investerad sen hedenhös? Man har ju lyckats effektivisera sin organisation ganska mycket med AI. Men jag tycker det är intressant det du säger om spelutveckling. Jag menar, spelutveckling handlar ju om kreativitet. Och det är ju inte där AI har sin styrka, utan det handlar ju om att göra saker och ting effektivare. Och du får ju inte bättre spel utav jag delar den uppfattningen helt och hållet. Sen tycker jag då, synen på Paradox då, det blir ju någonstans så här att när du bygger de här starka franchises som spelas och spelar över år efter år. Jag blir kallad kapitalisten här idag då, så att då får jag väl ta det perspektivet att stora fördelen med det är naturligtvis att dina marknadsföringskostnader när du lanserar ett nytt spel går ju ner drastiskt. Så din avkastning på din investering i nya spel, nya versioner blir otroligt mycket bättre. Och där sticker Paradox ut fantastiskt jämfört med i stort sett alla andra i spelbranschen. Om du inte går till de här stora amerikanska jättarna, Take-Two och Sen ska man inte underskatta hur mycket människor tycker om att spela sina favoritspel om och om igen. Nej. Men det finns en anledning till att Monopol är populärt, att spela med kortlekar, Alfapet. Det här är spel som har funnits hur länge som helst. Och det är samma i spelbranschen. Martin, du har jobbat tillsammans på King för länge sedan. Ja. När vi börsnoterade King. Det var inte en superlyckad börsnotering för att många trodde att det här är så här one hit wonder. Men så sitter vi här 12 år senare och Candy Crush är fortfarande på topp 10 för att folk fortfarande älskar att spela det spelet. Så det är väl en faktor som AI inte kommer påverka alls. Nej. Och det var det som Activision Blizzard var duktiga på att kanske förstå och se att det här är något som kommer kunna fortsätta under många år framöver. Ja. Men själv tänkte man så här, det kommer in något nytt spel nästa år som ska sluta. Det gjorde inte det. Jag tänkte på att knappa in det här med SAS-modellen då, för det du säger egentligen är att det är inte så, men SAS har då varit hotade i form av att det ska komma små bolag som ska kunna utmana de här lite större, men snarare det att de större etablerade bolagen bara kommer att bli mer effektiva. Att det är så man kan se AI:s påverkan just nu i alla fall. Ja, jag tänker på vilka kunder som använder produkten företagen gör. Så jag tycker att consumers är ganska lata och bekväma, tycker om att använda samma produkt om och om igen. Jag har haft samma tanke där med 20 år. Spelar fortfarande Candy Crush. Det är inte så rörigt. Enterprise tycker jag är liknande. De kommer inte heller byta alla mjukvaruprogram på ett bräde. Så de är trögrörliga. De har saker som funkar. Det är segt. Man är inte så lättfotad. Prosumers mittemellan, folk som är småföretag eller enskilda individer som är väldigt nyfikna, de går ju lite till det senaste. Så de skulle jag säga, jag är minst intresserad av bolag personligen som riktar sig till prosumers. Och mest intresserad av ändarna på de här spektrumet, annars consumers och enterprise. Så enterprise tycker du har egentligen tillräckligt med moat för att kunna ändå fortsätta ha en bra business och inte tappa för mycket? Ja, jag tror egentligen ju större kunder du har, desto mer trögrörliga är de. Jag tror att det som kanske kommer påverkas är att det blir lite prispress från AI-bolag. Så när ett börsbolag ska upphandla ett nytt HR-system, ja, då kanske man konkurrensutsätter Workday med ett nytt AI-verktyg. Men att sen ta klivet och byta till det nya AI-verktyget och skapa kaos internt, det tror inte jag många storbolag gör. Nej. Kort reflektion om du vill innan vi går vidare. Nej, jag delar synen och sen skulle jag vilja lägga på kanske också vilken typ av bransch du befinner dig i. Vi nämnde Sectra här tidigare. Jag tänkte själv att om du sitter som överläkare eller sjukhuschef och ska byta ut ett IT-system, vill du verkligen ta någonting helt nyutvecklat som har kommit? Alltså du gör inte det. Och dessutom har du ansvar för sjukvård och sådana här saker. Ja. För att beroende på vad det är för bransch du jobbar mot så kommer du också ha olika typer av moats där. Det är väl det jag vill lägga till. Annars tycker jag det är insiktsfullt, som du säger. Ju större organisationer är, desto tuffare blir det för AI-startade bolag. Jag tänkte att vi skulle glida över lite till det ämnet vi pratade om tidigare, onoterat, och försöka kanske hitta lite intressanta case där man kan få vara med tidigare och sen vara med på en IPO. Och vi hade en intervju här tidigare med en person från Equor, där vi pratade lite om vad som faktiskt var hett just nu och vad aktieinvesterare är intresserade av. Blykalla sticker ju definitivt ut. De är upp 66,7% under 2026. Det är ett bolag pre-revenue med
inga liksom utlåtanden om en IPO, men varför jag ändå ville ta upp det bolaget i liksom denna dialog är för att det är det absolut mest handlade bolaget hos Equinor. Och dessutom har bolaget kraftigt liksom värderats upp under senaste året. Blykalla ligger tematiskt rätt med tanke på energiomställning, politisk medvind, AI och det stora ökade behovet av stabil baskraft egentligen. Värderingen är upp cirka 75% sedan deras runda i höstas, där bland annat Sam Altmans börsnoterade kärnkraftsbolag Oklo klev in som ägare. Cissi Nilsson heter hon på Equinor. Vi pratade om ett annat bolag som fick mig att bli lite förvånad, nämligen en svensk biltillverkare. Vi lyssnar på det resonemanget också innan vi går vidare. Koenigsegg, där har det florerat en del rykten. De är upp 13,13% i år. Det är ett bolag som generellt över tid har dragit till sig mycket blickar, även hos liksom småsparare. Det har gått och handlats upp från runt 200 kronor till 340 kronor. Och kollar vi på 340 kronor per aktie så värderas bolaget till en bit över 16 miljarder kronor. 16 miljarder kronor. Nu är det här bolag som kanske det snackats om en del i börsnoteringssammanhang. Roligt med Blykalla som är pre-intäkter till och med, också lite på idéstadiet. Någon kort reflektion kring onoterade investeringar överlag? Du som... Ja, men Blykalla är jätteintressant. Jag träffade Jakob Stedman här, vdn, tidigare i våras. Han var på besök på en annan podd som är Marknaden. Och jag tror att Blykalla är jätteintressant för de bygger ett nytt sätt att bygga kärnkraftverk på. Så jag förstår att många är intresserade av det som partiet. Och det är ju absolut inte AI-konkurrensutsatt. Utan snarare en vinnare. Det kommer krävas mycket mer kraft i framtiden, eller el. Så är det intressant. Någon reflektion från dig? På fenomenet som säger, tänker alltså case kan ju vara jätteintressanta, men däremot så jag har ju gjort onoterat både i fondform och i investmentbolagsform, och min slutsats är väl någonstans så här att man ska inte vara så engagerad och intresserad av onoterat om du inte har möjlighet att verkligen kliva in och göra ett bra jobb och sätta dig i styrelsen, kunna jobba med bolaget, på grund av att likviditeten är oftast extremt begränsad och du har problem med insynen i bolaget och se hur det faktiskt utvecklas, så att du kan inte bedöma det riktigt. Så att min personliga uppfattning är väl någonstans att om man inte är en VC-fond eller PE-fond eller ett investmentbolag och kan göra det här djupa jobbet, så ska man nog inte engagera sig där överhuvudtaget. För att jag antar att ni har väldigt tydliga regler också, att det måste finnas en väldigt tydlig väg till en IPO. Det finns ju regelverk i UCITS-ramverket då, som sätter sådana här krav och så vidare. Jag råkade se att det är Epidemic Sound till exempel. Ja, precis. Och då ska det ju finnas vissa beslut och sånt ifrån styrelsen och så vidare. Men det finns oftast diskussioner om hur man kan jobba med det. Sen så finns det specialfonder som har andra regelverk då som du kan jobba med. Men det spelar liksom inte roll att du får göra det, utan du måste ju hela tiden fundera på, när du jobbar med onoterade bolag eller bygger bolag, då ska du fundera på vad kan du bidra med? Vad kan du hjälpa till med? Hur kan du göra bolaget bättre? Och om du bara har kapital som dessutom kan tas ut av någon annan, då kanske du inte ska vara där överhuvudtaget. För att du kanske förstör för dig själv, men ännu värre är ju om du då förstör för bolaget i sig och de andra aktieägarna som finns där i. Ja. Du ska inte placera dig riktigt i den situationen, kan jag tycka. Det är min erfarenhet. Runda av med ett förvisso noterat men lite mindre bolag, BIM Objects. Ni har varsin relation till bolaget. Du får berätta om din snart. Du har sålt. Så är det till. Och du har köpt. Ja. Har ju gått sådär på sistone. Jobbar med digitala avbilder av allt du som arkitekten behöver. Bland annat, inte bara arkitekten. Om man tänker, byggbranschen är ju fortfarande väldigt odigitaliserad. Och de som agerar i den har ju inte data som sin kärnkompetens. Men det är det problemet som BIM-objekt löser. Så historiskt sett kommer de från det affärsområde som kallas för design enablement idag. Och det är det som hjälper arkitekter bland annat att ploppa in rätt 3D-objekt i sina ritningar och sen förhoppningsvis beställa dem från de tillverkarna som har lagt upp de objekten. Men det nya affärsområdet på BIM-objekt kallas för Data Solutions. Och det är att hjälpa alla tillverkare och distributörer av fysiska produkter med de här produktdatan som blivit viktigare och viktigare varje år. Och ingen annan egentligen har lyckats lösa. Så säg att du är Assa Abloy och du gör dörrar. Då är inte att skapa uppdaterade produktdefinitioner av dörrarna varje år din kärnverksamhet. Du vill sälja dörrarna. Du vill tillverka dem och sälja dem med bra marginal.
Medan BIM-objekt då hjälper till att skapa alla de här produktbeskrivningarna. Ledsen att jag avbryter, vi börjar få kort om tid. Du kände till bolaget inte bara för att din arbetsgivare har sålt det, utan för att din fru är... Precis, min arbetsgivare sålde dem för något år sedan tror jag, eller någonting liknande. Och min fru är arkitekt också, så att det var den närmsta då. Och, så att jag får min beskärda del av samtal om BIM-objekt hemma. Ja. Jag har bara en kort fråga kring, liksom, det har ju varit en ganska lång historik, men det har inte hänt så mycket, det var väldigt mycket förhoppningar, folk har tröttnat lite. Vad är det som gjorde nu att du och den här andra styrelseledamoten tar det här ganska stora privata bettet? Jag kan inte tala för David då, som är den andra köparen. Men personen jag har varit med i styrelsen de senaste 2 åren, så jag var inte med de första 8 åren på börsen. Men under de här 2 åren så har vi tillsatt en ny vd, Niklas Agervik, som jag tycker är en väldigt bra ledare och också väldigt kompetent på de sakerna bolaget har saknat historiskt sett. Så precis som en VC-investerare pratade om Elon Musk och rymden, så jag kollar ju i det här fallet på, har jag en ledare, en vd som jag tror på i en stor marknad där bolaget har en bra chans att vinna den. Så för mig checkar BIM-objekt personligen båda dem. Det är ingen rekommendation till någon annan, men människor och marknad är det jag går på. Säger människan Lars Jörnov. Tillsammans med Henrik Karlman har de förgyllt börslunch som blev extra fylligt och intressant idag. Vi är tillbaka igen på måndag och önskar er en trevlig helg fram till dess. Tack. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.